Tjena, Elias Pettersson här. Välkommen hem till mig. Har vi kök, öppet vardagsrum. Har vi gästrum, mitt sovrum bakom tvn. Stöket är här nu, fick precis leverans från Vitamin Well. Har lite kylskåp här också, matlåda. Ja, filma salladen, visa mamma till att det är nyttigt. Mycket mat lagar du själv också? Jag lagar rätt så ofta faktiskt. Men det, speciellt när man är med kompisar, är det inte så kul att laga själv. För det tar 30-45 minuter att laga och så äter man på 10, så det blir lite så kul. Har lite mer grejer här också från Vitamin Well. Det var inomhus, sen ute har vi balkong. Jag har väldigt stök, jag har lite roller här, tar hand om kroppen. Har vi elgrill där, gillar att grilla. Jag har lite mer jobb att göra. En stor balkong så det tar en tid att fylla ut den. Golfklubbor, spelar mycket golf. Jag brukar träna svingen, träna puttar här hemma. Spelar väldigt mycket med polare, det är många polare som spelar så det blir alltid att man får ihop ett gäng. Sen har vi, vad säger man, loungeställe. Nu har vi möblerat om lite här, men det var en träningscykel också. Sen runt hörnet här är det ännu mer balkong. Men som sagt, jag vet inte vad jag ska ha här ute så att ni tittare får gärna komma med idéer. Jag ska kolla igenom kommentarerna. Ja, så här bor jag. Tack för att ni kollade.